Hej bonde, vad odlar du här? Ja, jag odlar päror. Bonde säger att han odlar päron. Vad är det för språk? Du bryter så jävla mycket. Det är väl skånska i så fall. Bonde säger att han pratar någon blabla någon språk som heter skånska. Har du inte tänkt dig att du skulle åka på komvux och lära dig svenska? Jag behöver inte upprepa varenda ord jag säger. Bonde säger att jag behöver inte upprepa varje ord vad han säger. Sabla glittar! Tim, han är inte samarbetsvillig. Jävla bondjävel! Ta det cool nu! Ha lite tolerance!